Hejsan allesammans! Hoppas att ni mår jättebra. Jag mår i alla fall bra för att det är jättefint väder och är glad för alla som tar studenten idag. Man känner verkligen av deras lycka. Alltså, och tänk att jag har ett år kvar. Ett lite fjuttigt år kvar. Tills jag står där på flaket och bara... Alltså för mig är det verkligen så här blandade känslor. För samtidigt som jag jättegärna vill ta studenten nu på en gång, så känns det liksom så här, alla rutiner försvinner, det här med att träffa kompisar varje dag, lärare, alltså som betyder mycket för en, som man träffar varje dag liksom under 3 år. Och så plötsligt ska det brytas och man ska släppas lös själv i det verkliga livet. Det är lite läskigt på samma gång som jag tycker det är så himla kul. Jag är så himla glad för alla studenter som har kämpat sig genom dessa år. Och alla säger att årskurs 3 som jag ska börja nu till hösten går så himla fort. Alltså att det går så här. Så jag ska verkligen, verkligen, verkligen försöka ta vara på tiden. Ta vara på varje minut liksom och leva här och nu. Ja, jag ser verkligen fram emot nästa vår då vi 97 tar studenten med alla studentskivor och allt som ska fixas till studenten. Ja, jättekul verkligen. Vad händer mer i mitt liv? Det är snart sommarlov, vilket är 2 tummar upp. 3 tummar upp, men jag hade haft en extra hand. För det, ja, det behövs verkligen just nu och man märker det på alla mina skolarbeten också. Det blir liksom inte något riktigt gjort. Alltså, jag slarvar jättemycket och ja, det blir inte alls som jag var i början av terminen. Oj, nu hör jag folk tuta där utanför. Ja, det är så himla kul att höra all lycka från alla skrik från alla flak. Men var var jag någonstans? Jo, att det är sommarlov snart och det ska bli jätteskönt. För vi alla behöver nog det. Ja, men det känns verkligen som, man märker på alla i klassen är jätteskoltrötta. Jag tror lärarna också är lite skoltrötta och behöver lite sommarlov. Så det känns jättebra. Vi kommer ha i domkyrkan, vilket jag tycker är superbra. Eftersom att jag älskar domkyrkan. Jag är själv inte kristen eller troende. Men jag älskar kyrkor och jag tycker det är så fridfullt att gå in i kyrkor. Speciellt domkyrkan som är en fantastiskt fin kyrka. För er som inte har varit i Uppsala så är det, jag tror det är Nordens största kyrka. Den är väl, är det 117 meter hög eller något sånt. Så ja, det är verkligen en jättefin kyrka och där kommer vi ha avslutning. Så vi hoppas på jättebra väder för jag tänkte ha klänning och klackskor på mig. Jag tycker det är jättekul att klä upp mig till såna här tillfällen. Vad är det mer då? Turkiet snart. Om 15 dagar åker jag och familjen till Turkiet, vilket är galet. För att det har känt liksom, det är så långt kvar till Turkiet liksom. Nu står man här och det är 2 veckor kvar. Man bara, shit, jag måste köpa bikini, jag måste köpa det. Får typ panik liksom, för allt har känts så himla långt ifrån. Och nu står man här och mina bästisar fyller år snart, som man har typ gått och pratat om i 1 år. Och liksom, men vi måste stoppa det. Kan vi inte bara trycka på en knapp och bara pausa? Det skulle vara så skönt och bara, för det känns som allt bara rullar på och går så himla fort. Ja, jag vet inte riktigt. Men det ska bli jättekul med första sommaren som 18 år att kunna börja gå ut. Och speciellt eftersom mina bästa fyller nu i sommar också. Och vi ska förmodligen till Göteborg, det har jag berättat redan. Men i augusti ska vi förmodligen dit, det ska bli jättekul. Och så att jag skulle till Turkiet, ja, jag pratade ju om det. Vi åker till Bodrum i alla fall med mina föräldrar och min lilla syster då. Och vi är borta en vecka. Det kommer bli hur skönt som helst. Jag förstår att många av er kanske reagerar på att jag åker med båda mina föräldrar. Men de är så pass bra kompisar och kommer så pass bra överens så att vi kan åka och semester tillsammans. Vilket är tur, för att annars kanske inte vi hade haft råd att åka eftersom att om bara en förälder skulle betala för både mig och Alice. Eller ni förstår vad jag menar liksom. Så det är jätteskönt och jag är så tacksam för det. Att de kommer så pass bra överens även fast de är skilda. Och det var en väldigt jobbig period. Skulle ni vilja ha en video där jag berättar om hur det var med skilsmässan och så kan ni gärna lämna en kommentar eftersom det är många som går igenom det. Eftersom det är väldigt vanligt med skilsmässor och
Det var en av de jobbigaste perioderna i mitt liv, kan jag verkligen säga. Men nu mår jag bra. Nu mår jag bra i alla fall. Sommar, varmt, gött, absolut. Och så har jag massa små grejer planerat i sommar, liksom. Lite konserter, Snoop Dogg kom hit till Uppsala till exempel. Lite utflykter, typ åka till Öregrund, sommarstugan, gud jag har glömt. Jag har en sommarstuga, för er som inte visste det. Som vi delat tillsammans med mina kusiner. Och då har vi egen strandtomt och så det är jätteunderbart på sommaren att vara där. Skönt att komma bort från stan ibland, känner jag. För man blir liksom så himla också isolerad det här med sociala medier, internet och allting. För där ute har vi inte internet, men vi kanske ska skaffa. Vem har sagt det? Vem har begärt det? Nej, men det är, alltså det är så skönt att bara komma ut på landet och andas frisk luft och bara njuta av att vara. Bara vara, lyssna på fåglarnas kvitter och se på fjärilar. Nej, det är gud. Det är inte direkt att jag ligger och lyssnar bara, det här var en dom herre. Det var en skata. Nej, inte riktigt så alla fall. Ja, nu vet jag inte riktigt vad jag pratar om, utan det blev bara en liten uppdatering om vad som händer just nu och sådär. Nu ska jag faktiskt iväg på 2 studentsfiranden, vilket ska bli sjukt kul. Min bästa kompis Klara, min barndomskompis, tar studenten, så hela familjen åker dit. Hon bor ute på landet. Först ska jag till min kompis Amanda också, förbi henne och gratta henne och sådär. Åh, jag är så glad för deras skull och det ska, åh. Ja, men det händer så mycket just nu och självklart är det livet på topp hela tiden. Så är det ju för alla liksom. Mitt liv, jag kan säga att det är verkligen som en berg-dalbana. Alltså mitt humör kan ändras så himla fort hela tiden. Och alltså det är verkligen så här, jag kan vara jätteledsen ena stunden och så kan jag vara glad ena stunden. Det kan förändras liksom så här fort. Jag kan vakna med en glump i magen och så helt plötsligt så hänt för att det är gulligt sms, blir jag mycket glad. Nej, men ni förstår hela tiden, så livet som tonåring kanske, när känslorna går upp och ner hela tiden, jag vet inte. Ah, ja. Nu ska jag i alla fall inte prata så mycket mer, utan jag ska fixa till presenterna och skriva klart korten. Så ska jag iväg på olika studentfirar, vilket ska bli jättekul. Hoppas att ni har jättebra och har det varmt och skönt var ni än nu är. Och att ni kanske går på några roliga studentfiranden, eller om ni själva är studenter. Vem vet, vem vet. Och kom ihåg att leva här och nu. Man vet aldrig vad morgondagen har erbjudit.